Jo, det känns jättebra. Jo, men det är såklart jättekul att bli uppmärksammad så här. Och spännande också att få kontakter på Danske Bank nu ett år framöver med en mentor. Jag tror att jag vann för att jag lyckas kombinera innovativa idéer med att också göra läxan och kolla grundligt att det är realistiskt också. Jag hoppas att mentorskapet på Danske Bank ska ge mig en inblick i hur mer etablerade och större företag jobbar med innovation och entreprenörskap